Ja, effekterna av coronakrisen i Köpings kommun speglar förstås landet i övrigt, bortsett från storstäderna då. Än så länge, bör tilläggas. För kommunens egna verksamheter inom nämnder och förvaltningar är också mycket förändrat, även om den ordinarie verksamheten ändå måste löpa på. Ja, rent allmänt så, så, alla är ju naturligtvis på, på tå och det är ju en jätteallvarlig situation. Och, och, Förmodligen är vi ändå bara i början av, av en allvarlig situation.